Sergels torg, alias Plattan. En plats mitt i Stockholms hjärta. Här har torget legat sedan 1957. Det var bildhuggaren Johan Tobias Sergel som gav namn åt torget. Det mäktiga kulturhuset har stått på sin plats sedan 1974. En 37 meter hög glasskulptur av Edvin Hörström reser sig som en obelisk i fontänen ovanför torget. Men vad betyder då Sergels torg för oss människor? Ja, jag är förknippad med det med en samlingsplats för information om olika saker och händelser i Stockholm och just för demonstrationer också. Ja, en väg till arbetet. En plats där människor möts. Ja, privat så är det mycket folk och mycket rörelse. Som polis så är det väl en liten dålig klang med tanke på narkotikan som finns här. Knarkare. Nej, men då, så att, jag har hängt här sedan, man skulle kunna säga, 89. Jag var 17 år när jag började med heroin och ja, det var hit man gick för att köpa en cabbe. Det är en plats med väldigt mycket olika människor för mig. Och utsatthet, narkotikahandel, prostitution. Varje timme och varje dag finns mellan 30 och 50 narkomaner och langare runt Plattan. Det är inte en ovanlig syn att se kraftigt påverkade personer mitt på ljusa dagen, ibland liggandes på de svartvita plattorna. De flesta är hårt tärda av sitt missbruk. En stor del av missbrukarna är invandrare. Enligt polisen domineras heroinförsäljningen av män från Västafrika. Just heroinet är den mest omsatta drogen. När heroinet kom hit till Sergels torg 1974, ungefär 73-74, då kostade en cab 0,2 gram, 500 kronor. Och när jag kom in började ta heroin, så kostade det fortfarande 500 kronor. Så det är en produkt som har stått stilla i pris alltså i över 20 år. Sen 74 till 89 till 95 någon gång. Då började det förändras liksom. Och polisen var mer intensiv och fick order av regeringen egentligen. Att så mycket som möjligt störa narkomanerna. Ja, en order alltså sådär. För att göra det så svårt som möjligt att knarka. Och ja, det innebär att de la in resurser på detta. Vilket gjorde att allt folk som sålde bra heroin eller kapslarna och sådär, de försvann från Plattan. För att det var så mycket snutar hela tiden här. Och vad som hände sen, det var att liksom vad som var kvar, det var de värsta rövarna och banditerna. Så att efter det, och detta var alltså strax innan millennieskiftet. Just idag är jag stark, just idag mår jag bra. Jag förs framåt av kraftiga vindar. Just idag är jag stark, just idag mår jag bra. Men Sergels torg är ju inte bara associerat med droger. Det fungerar ofta som samlings- och mötesplats där folk kan demonstrera och få sin röst hörd. Nu är vi här problem i mitt hemland och det har varit någon våldtag. En diktatur och militär under 24 år och sen det är en som har tagit makten igen och vill stanna.
Och då alla guineanska folket har manifesterat mot det. Och de har dödat folk. Och så har slängt någon. Vi vet inte att det finns någon som är på fängelse. Vi vet ingenting. Och då vi gör någon demonstration mot det. För att vi vill Europeiska unionen ska hjälpa oss. Framförallt Sverige. Och vi vill demokrati i våra land. Sergels torg, med sitt centrala läge och pulserande liv, är och förblir hjärtat i Stockholms city. Jag ser måsarnas flykt, jag ser solglittrets dans, jag ser framåt mot härliga tider. Jag ser kvinnornas del, jag ser ögonens glans, jag tror på mig själv, på min sida. Jag har väntat så länge.